Men jag skulle bara hålla och sticka så långt bak som man går. Men som är fortsatt att vara helt där. Och så brukar vi se beroende rakt och då håller det här. Så kan du hålla sig. Sen får du några stycken. Ja, en så här med en. Och så här med en. Ja, ja. Och så håller du den här. Så kan du hålla på den. Och så kan du hålla på den. Och så kan du bara med sig beroende. Jag kan släppa mig. Ja, så där är det sidorum som gäller. Det är den viktiga. Thank you.
التصميم مثلا انه ايه انه هذا سهله ونركز الفاروق Altså hvis du hadde vært mer aggressiv, så ville du fått en litt annen reaksjon, men uansett så svarer alltid det samme, frem med stikker. Og sentrerte balanse godt, og så gjør du resten med stikker. Ja, da kommer det mye assist.